Han har ligaguld i Norge, Danmark och Sverige. Han har cuptitlar i Sverige och Norge. Han har varit norsk förbundskapten, även om han aldrig lyckades ta Norge till ett mästerskap. Så var det nära. Åge Hareide är dessutom mannen som såg till att allsvenskan fick en representant i Champions League när han hösten 2014 tog Malmö FF till Champions League och pengarna. Nu laddar han om för ett nytt europeiskt äventyr och en ny titel med Malmö FF. Och frågan är om han inte är sugen på att stanna lite längre än vad han brukar vara på sina tränarjobb. Som vanligt börjar vi med en faktaruta. Ålder? 61. Familj? Kone och två barn och tre barnbarn. Bor? I Malmö, Västra Hamnen. Utbildning? Utbildad skatterevisor och fotbolltränare. UEFA Pro License, fotbolltränare och skatterevisor och specialist på skatt. Lön? Ja, det har vi också. Vi har också... Bra nog, får se det så. Din största fotbollsupplevelse? Det var nog faktiskt i fjol när vi kvalificerade till Champions League. Det var nog den största och mest, ja, den som har gjort mest påvirkning på mig faktiskt. Bästa spelaren du spelat med? Spelat med? Då tror jag, tycker faktiskt Trevor Francis, Manchester City. Bästa spelaren med. Bästa spelaren du tränat? Och alla de som var i Malmö FF i fjol då. Det är många duktiga spelare alltså. Men det är hvis du tar landslag så är Ole Gunnar Solskjær sannsynligvis den bästa spelaren jag tränat. Är det någon medalj i hela din karriär då, både varit spelare och tränare? Är det någon medalj du är lite extra stolt över? Ja, kanske kanske den första medaljen till Malmö fotbollsklubb överhuvud, alltså cupmästerskap i 94. För vi slog Rosenborg i semifinalen som var det suveränt bästa laget i Norge då. Och semifinalen var en kamp i sig, men själva semifinalen var det viktigaste där då. Det betydde mest för mig då. Och jag vet inte om du har bytt tröjor under karriären eller någon tröja du har bytt till dig som du är lite extra nöjd över. Jag prövde att byta med Maradonas tröja mot Argentina i 86, men jag måtte nöja med Burishaga då, så i sitt tröja då. Men det är lite speciellt för de blev världsmästare och därför så är den tröjan lite speciell att ha då. Men jag fick Diegos Maradonas boll med signatur på den. Okay. Den har jag hemma. En viss kompensation. Yeah. Bästa publiken? Och Malmö FFs publik. Helt magiskt det som vi upplevde här i fjol höst. Jag trodde inte det gick an att uppleva det i Skandinavien alltså. Det var väldigt speciellt och jag har ju från 80-talet i England så var det väldigt het publik och du kommer ihåg Anfield och Kopp, men det blev så extremt intensivt alltså, så det var en upplevning att ta med sig. Sämsta publiken du stött på? Nej. Den sämsta publiken är den publiken som är helt tyst. Så det kommer inte ihåg, det var så många matcher där det var helt tyst och nästan lite folk och allt det där. Men jag tycker stort sett att publiken ska vara för sitt hemmalag och när vi spelar bort det så ska de stödja sitt lag. Och jag tycker att det har varit ett helg upp i en år, det har inte varit så illa egentligen. Vad kör du för bil? Jag kör Mercedes-Benz, det är en av våra sponsor. Så jag kör en Mercedes-Benz då. Vad röstar du på? Jag har röstat på Moderaterna i Norge, eller högre än Norge. Vad har du för motto? Ja, det är sånt som det har blivit nu, så det har blivit en dag om gången. När var senast du grät? Ja, det var nog vi fick ett handicap av barnbarn. Det var senast. När var senast du var onykter? Ja, det måste ha varit... ett Salzburg, tror jag. Vad läser du? Och allt med historiska romaner. Vad lyssnar du på? Allt möjligt av musik. Men allra helst så lyssnar jag på
på Waterboys. Vad ser du på? Och älskar svensk krimserie. Alltså. Den är fantastisk på dag i krimserien. Nu är den sista nu har det varit lika gott Arnedal då. Det är en rolig serie tycker jag. När du använder din smartphone eller dator, vilka sidor surfar du på? Börsen. Hur aktiv är du på sociala medier? Twitter är jag aktiv på. Jag är inte på Facebook, men Twitter är följer med. För det är väldigt många sportjournalister där. Och det kan vara gott att tycka till lite av och till. Men brukar det först och främst med som positivt medium. Då. Jag tycker det är viktigt att göra det. Och se på det som ett positivt medium. I det här laget så kan ni väl att på Acast så får ni mycket, mycket mer än bara podden. Där finns klipp, artiklar och annat som intervjupersonen pratar om. Så att det är bara att klicka sig in på Acast för att få mer av podden. När vi träffas här på Swedbank Stadion så är det ju några dagar kvar till allsvenska premiären. Malmö FF favoriter. Vad talar emot att ni ska ta ett tredje raka SM-guld? Nej, alltså, vi inte får ihop det. Alltså, vi, alltså, du vet ju, fotboll det är väldigt ovisst. Det kan komma skador, det kan komma oväntade ting som gör att du blir en trög väg. Vi är favorit, men vi måste också bevisa att vi är duktiga nog. Och nu har vi spelat till det. Det har varit en liksom konstig försäsong, tycker jag. För att vi har gjort det rätt så bra, men en viktig match i cupen så förlorade vi 1-0. Och det var ganska likt det som hänt i fjol faktiskt i semifinalen mot Helsingborg. Vi hade en liknande match där vi har boll mycket men vi klarar inte att tränga igenom och så gör de en mål på kontering. Och det var allt har varit likt förra året. Men jag tycker likväl att vi är bättre spelare i år på det bästa än vi var i fjol. Då. Och ja, så gäller det att få igång alla nya då. Det är ju det som är det stora uvissäget. De jämlista, de spelarna som varit här, de känner gott och jag vet att de vill fungera bra. Nu får de in och det ska stämma, kemin ska stämma. Vi ska få dem in i en positiv anda. Det vet man aldrig i fotboll. Det är det ovissa. Vilka lag ser du som de stora utmanarna? Jag tycker de som var där i fjol vill bära det i år. Jag tror inte, jag ser inte någon från som hade lägre positioner i fjol som vill komma upp och direkt hota toppen här. Det vill vara Göteborg, det vill vara Elfsborg, det vill vara AIK. Kanske Örebro. Kanske de Häckarna i Örebro. Jag kan inte se någon annan som kan blanda sig där. Vad kommer MFF-fansen få se för ett annat spel? För ni har ju bytt väldigt mycket spelare. Vi har bytt mycket spelare, men det fina med det är att vi hittat spelare som är väldigt likt de som lämnar. Då. Hvis du ser, vi jämför Jotun med Ricardo så har han de samma förutsättningar för att bli lika duktig som Ricardo. Oskar Levicki har de samma förutsättningar för att bli duktig men inte ändå bättre än Marcus Alstri. Vi har bytt en Magnus mot en annan Magnus som kan gå in och ersätta Magnus Eriksson. Vi har Jo Inge mot Kiese Thelin. Alltså, det är lite annorlunda typ än Isak men också en forward som är smart och duktig med boll. Och så har vi då Tobias Sana som ska ersätta Emil Forsberg. Då. Och Tobias på det bästa är kvick i fötterna och en farlig spelare. Så jag tycker vi har rekryterat bra och det ser bra ut. Och så är det igen. Man vet ju aldrig om det slår till. Matcherna vill avgöra det. Ni har ju värvat Rasmus Bengtsson också. En tanke blev ju direkt, ska ni köra tre mittbackar, köra 3-5-2? Jag har i alla fall möjligheten till att göra det, alltså i utgångspunkter. Men Rasmus Bengtsson är väl först och främst bara för det att vi är rädd för att tappa Filip Elander. Och i första omgången då. Och så vet man det att det, när vi har tre så duktiga spelare som de tre, tre man i landslagsklassen, så kan det vara väldigt nyttigt att använda dem. Hvis vi får möjligheten till det, i alla fall i ett Europa-kval. Innan du kom hit så var det ju rätt stor omsättning efter man har vunnit SM-guld på spelare. Hamad försvann, Erik Friberg försvann. Och nu är det återigen en rätt stor omsättning. Ni sålde Pontus Jansson förra sommaren. När finns en bortre gräns på hur många mycket sådan omsättning man klarar?
det vet jag faktiskt inte, Olof. För att jag tror idag så skandinaviska föreningar är väldigt utsatta. För att salg och spelare är en del av förrättningsgrundlaget för en skandinavisk klubb. För vi kan inte konkurrera på lön. Och jag ser väl hellre att spelarna har ambitioner, har reella ambitioner om att vara duktiga nog att spela ute. Och visst vi får bud på våra spelare och de vill ha dem ute, så ser jag också på det som en sån, på något sätt en kvalitetsbetegnelse. Och när vi spelar Champions League så får den visa fram och visa att han kan ta den nivån där. Och det var därför att det blivit så många av våra spelare som har åkt iväg. Ricardinho och Marcus var utan kontrakt, men de övriga, de åkte iväg för att den blev köpt. Och jag tror att det är väl ett av de största problemen idag, är att bygga lag över tid och hålla ett lag ihop. Då. Alltså, hvis vi kunde gå in igen med samma lag så hade vi varit sannsynligtvis skyare favoritter till att ta det hem en gång till. Då. För då har vi varit ända säkra på att det fungerar. Men jag tror inte det finns någon... Alltså, det vill ju, logistiken vill vara väldigt avgörande om hur vi ska bygga upp ett lag. För det att du måste ha folk på typ forskjellige utgående kontrakter så att det, laget inte bara försvinner. Och jag tror att gränsen ligger lite runt där vi har i per idag då, med 6 stycken ute. Alltså. Det är över ett halvt lag då, och det är väldigt mycket kvalitetsspelare. Men så är vi heldiga att kunna ta in många kvalitetsspelare. Du nämnde ju själv Rasmus Bengtsson, är ju den sista då, som har kommit in. Då. Så det och de pengarna sätter oss i stånd till att kunna sätta dem med duktiga spelare. Vem ligger bakom värvningar som till exempel Isak Kiese Thelin som nu är A-landslagsman, Anton Tinnerholm som också är A-landslagsman, spelare som den breda publiken knappt kände till för ett år sedan, som ni tog till från Norrköping och Åtvidaberg, och sen, jag menar, Isak Kiese Thelin har redan gått vidare till Bordeaux och de är med i A-landslaget. Vem är det som är ansvarig? Är det du? Vi är ansvariga allesammans, men i utgångspunktet så är det Daniel som är ansvarig för det, att scouting från Vito Stavlianin och scouter har sett dem mycket. Daniel har sett dem mycket. Och den sista biten var väl det att när det gällde Isak Kistelin så var inte det så svårt, för han spelade mot oss och jag såg vad han kunde göra mot oss i matchen mot Norrköping. Men Anton Tinnerholm hade jag inte sett spela. Så jag åkte till Helsingborg och tittade på Anton Tinnerholm. För det att Daniel vill gärna ta han in. Och så sa han, du måste åka och titta på honom. Han kan vara en bäck som kan bli bra för oss när vi tappar vår Mikael Bonos. Då. Så tittade jag på Anton och jag var inte säker på honom. Så 100%, och det är du nästan aldrig på dem du tar in. Men Daniel hade sett honom länge och Daniel hade ett gott fotbollhuvud. Och det endaste jag fick veta i ettertid var att han inte fick lov att gå så mycket i anfall då, som jag gillar. Då. Men det visste att det kunde Anton göra mycket. Och han har ju tagit ett jättekliv in som offensiv ytterback och modern ytterback. Då. Så det är riktigt kul. Och jag tycker primärt sett vi ska titta på och ta in spelare från Sverige primärt. Och unga spelare som vi kan ta från mindre klubbar. Då får vi på många måter den rätt gången i det, med att vi pengarna stannar i Sverige och andra klubbar kan bruka dem till att få fram ändå nya unga spelare. Ja, för det är ju en av kritiken. Vi var ju många journalister som tyckte att det var bra för svensk fotboll att ett lag gick till Champions League, och många andra fans till andra klubbar tyckte att det var fel, och nu har ni ju nästan inte handlat i Sverige. Ni har handlat Erik Andersson från Landskrona Boys typ 1,5-2 miljoner kronor. Resten har gått till Bosman-spelare, ja, eller lite till, ja, Twente. Så det talar ju lite emot vad du säger. Ja, det gör det. Och det är liksom, nu handlar vi väl också Anton och Isak relativt billigt med förhållande till det vi fick igen för dem då. Men det är inte vårt fel att Oskar Levick är Bosman-spelare, att vi kan hämta Oskar hit. Och det är helt rätt att hämta han tillbaka till Malmö och killen själv vill. Jag tror också det är rätt att hämta Rasmus Bengtsson in, och det, när vi snackar om kvalitet. Alltså vi måste handla där vi kan få den kvaliteten som vi tycker är bra. Och så vet man det att det kan vara svårt att ta hit spelare som på många måter konkurrerar med oss i toppen av svensk fotboll. Det kan vara, ja, är det så att man inte vill sälja? Har ni försökt köpa från IFK Göteborg eller AIK eller Häcken? Ja, det har vi försökt gjort. Men det är nog svårare att handla därifrån än hos de andra. Vilka spelare är det nu ni har varit ute? Nej, det tror jag inte vi ska säga så mycket om. Du vill inte avsäga det alltså? Nej.
Förstår du de andra fansens rädsla? Jag menar, du kommer själv från Norge där Rosenborg dominerade under lång tid. Förstår du liksom AIK och Blåvitt fans som tycker att det här var inte bra att Malmö gick ut och plockade hem en kvarts miljard? Men jag tror att hvis de ser som bare patriotisk på det, så kan du godt forstå dem. Men hvis du ser det på en helhet og möjlighet i forhold til svensk fotball, så måste man titta lite annorlunda på det. For man vet jo, det gjelder egentlig alle fotbollsländer, så er det noen klubber som står frem som sterkere og mer ressursstærke enn andre. Og de klubbene når ofte lengst i det europeiske spillet også. Du har Spanien, Italien, du har England, du har Tyskland som och där är många mot accepterat att Bayern München ska vara bäst i Tyskland, alltså vi ska vara helt där uppe, och så är det. Men inte det tråkigt? Ja, det är en utmaning då för de andra, och så av och till så lyckas det. Borussia Dortmund kom upp och lyckades och utmanade den för en kort tid, och så är det den att de har muskler, vi har ekonomiska muskler. Du kan gå och se det tråkigt, men jag tror bara att det är sån fotbollen har blivit, alltså det är sån det har, och jag tycker det är tråkigt att titta på engelsk fotboll nu i förhållande till det som var innan då, för det att du har det samma, så går det en vart år, alltså det är Chelsea och City, och så är det Manchester United, och så är det Arsenal, och så kanske Liverpool, så är det resten, och man kommer nästan inte ihåg att Everton nästan ville ha vunnit ligan, och Nottingham Forest har vunnit ligan, alltså men det har blivit sånt. Och den befästelsen av både, alltså den money league stämmer väldigt mycket med den sportsliga ligan, alltså hvis du går in och tittar på det. Men det tappar man sugen att jobba med det då? Ja, nu sitter ju du i motsvarigheten till Bayern München i Sverige, så jo, jo, alltså nej, men du gör inte det, för att du det är ju lite som är intressant, för att det är när du slår in i Champions League då, så slår det in några dörrar, och det, du vet att det där ligger en sportslig vinst, där ligger också en ekonomisk vinst, och det gör föreningen, kan man säga, mycket mycket starkare och solidare på lång sikt, och det är ju det vi måste jobba för då egentligen. Det är samma som sker i näringslivet också, det är att du ska komma upp och hävda dig i en liga där du ska måta omsätta dina varor eller producera varor för ett marknad, så må du upp på ett visst nivå kvalitetsmässigt för att kunna göra det. Och då för att bli du där, hvis du klarar att komma in i de marknaden där. Och det är som med fotbollen också faktiskt. När du kom in i Malmö FF så var det ju en liten överraskning. Och framförallt kom du till en klubb som hade tappat guldtränare, kapten, sportchef hade man ju bytt. Daniel Andersson tog över istället för Pörögan. Man tappade vd. Alltså det var var det en fördel att det var ett så rensat bord att du och Daniel Andersson kunde bestämma att nu jobbar vi så här? Det kan gott vara det, alltså. Det som vi säger, du vet ju inte hur detta vill gå för du försöker då, för du jobbar samman då. Men jag vet alltså väldigt lite. Det var ju Per Ågren som tog kontakt med mig, och Rune Wekstad fick ju veta att han skulle över i annan funktion och att Daniel skulle bli sportchef, och så bytte de vd, och så hade tränaren gått, så tog han med sig fysisk tränare. Det var en fördel att vi fick in Olof och Ben, tycker jag, i den sportsliga organisationen. För då fick du in två stycken samtidigt med mig, och att det var Daniel och jag som på många sätt fick dem in då. Att vi många sätt har godkänt att de kom in och jobbade med oss då. För att det var färskt och nytt, och då fick du lyft ut lite. Och så hade vi då solid anker i Johnny och de övriga i staben som har varit där innan. Men det var nog bra vi fick in nya krafter. Det kom att vara bra med lite utlyftning av personell. Jag tror inte att det är alldeles så bra att det är i samma fortsätter året. Alltså jag tycker inte det. Hur delar du och Daniel Andersson på jobbet? Allt administrativt tar Daniel. Allt det sportsligt praktiska tar jag. Och ja, vi har totalt resultatansvar för laget, sina matcher och genomföring av alla träningar och gameplan och allt det. Det är mitt kechef. Men Daniel har allt administrativt. Planering av träningsläger, alla resor, alla inköp, inväg av spelare och utlägg av spelare. Så det är hans chef. Och jag tycker faktiskt det fungerar väldigt, väldigt bra. Då. Det är mycket tack vare att Daniel är på gång mot en klokt ungt hode, alltså. Han ser fotboll väldigt gott, tycker jag. Och vi är väldigt eniga i många av våra, alltså värderingarna våra. Så vi tänker inte ha någon så mycket diskussion på det. Hur vi ska göra det och hur det ser ut. Då. Så
Det tycker jag är väldigt bra. Plus att han är en väldigt sån, jag ska säga det, han har ett många vuxit upp i den klubben här då. Så det är liksom något som ligger nära hans hjärta då. Du märker ju det. Och han har så engagemang därefter för att det ligger nära hans hjärta. Och det tror jag är viktigt också. I fotbollslivet så måste du måste gilla det och jäkligt det du gör alltså. Eller så är det ingen chans. Alltså, jag tror det är lidenskapen. För mig så har det lidenskapet till fotboll varit väldigt avgörande då. Det var avgörande för att jag kom tillbaka än också. För att det jag har alltid bränt för det, jag har alltid varit intresserad i det. Jag har alltid läst mycket om det, jag har alltid hållit mig uppdaterat. Och när jag först kom tillbaka igen så är ju det savnet. Alltså det är på en måte ett lite hål i livet ditt alltså, när du är borta från det. Då. Om man tänker på i Malmö FF finns det ju en fin tradition som du säkert känner till det, när man gick till Europa Cup final 79. Emellanåt har man ju lyft fram gamla hjältar som en belastning. Men i höstas så talade man om att ja, vi har väldigt många gamla spelare, det är ett plus. Alltså det känns som att man ibland kan använda det lite som ett plus, ibland är det en belastning. Hur ser det ut på det? För det finns ju ändå många av de här 79-hjältarna som tycker att det var bättre förr. Jo, det gör det, men inte här faktiskt också. Här tycker de att det är bättre än nu. Och det är liksom intressant att lyssna på dem. Och Staffan Tapper går ju här i korridoren och många andra också på ungdomsverket, Tore Servin och Palmer är här och så de har ju spelat landskamper och spelat stora kamper innan men de är väldigt förtjust i det som har skett nu och det tycker jag är en väldigt fin måte att se det på, för det är alltid lätt att säga att allt var mycket bättre innan men här är det faktiskt motsatt och de uppskattar verkligen att det är framgångarna, för det är ofta så att det man blir lite avundsjuk på framgångar och det säger att det var bättre när vi spelade, men jag tycker det är en väldigt sån positiv grej att Staffan Tapper kommer in på mitt kontor och vi pratar fotboll, mycket om gamla dagar. Jag har ju spelat med dem, han som fällde dem i Europa Cup-finalen, han är min kompis då, så jag har ju spelat Trevor Francis, alltså, ja, Francis ja, och det och dessa killarna där och Nottingham Forest-laget från 79, det mötte jag i 81 när jag kom till England och spelade mot de samma spelarna som dem. Och jag har spelat mot en del av dessa killarna i landslag också och med Norge. Och det visar att historien är väldigt viktig att ta vare på den, men det må inte bli en belastning för en förening att ha en för stark historia. Det är många föreningar som lider under det. Men jag tror det är väldigt människobaserat. Alltså de killarna som jobbar här i Malmö FF idag, de har gjort stora ting för föreningar, men de uppskattar också goda framgångar i dagens situation. Åge Hareds inträde i svensk fotboll sammanföll rätt mycket med när jag började på allvar jobba med svensk fotboll. Jag var reporter på Göteborgsposten och på den tiden så snålades det inte, så att även jag kunde åka ner och bevaka Helsingborgs IF när man jagade det första SM-guldet på evinnerliga tiden. Då var det norrmannen Åge Hareds som hade fått fart på klubben. Och han var alltid enkel att ha att göra med. Jag vet inte om det var för att han hade ett gott självförtroende eller om att han inte hetsade upp sig över media eller vad det var. Men det finns någonting kring Åge Hareide som gör att det är rätt behagligt att snacka med honom. Och han tvekar inte och är inte rädd för att uttrycka vare sig åsikter eller tankar eller någonting. Eller till och med erkänna om han har fel. Ja, det är något vi alla kan lära oss av. Men det är intressant att sitta ner med en man som Åge Hareide och prata länge. Om vi går till succéåret i fjol så undrar jag, Max Rosenberg, överraskade han dig över hur bra han var? Absolut. Och det var en fantastisk glädjelig överraskning. Inte bara som fotbollsspelare, men som människa också. Vilken modenhet han visste, alltså när Gisje försvant, när han fick den hemska skaden sin i Beograd, så växte Marcus fram ända starkare än han var innan. Han tog på sig ett enormt ansvar för laget, inte bara som symbolisk kapten, men också i förhållande till att vara avgörande i viktiga matcher och för att ta oss dit vi alla önskar. Så han visste det liksom, det som jag tycker är så fint med Marcus, det är att han det lyser liksom egentligen av han en på många måter en säkerhet på att det här fixar jag också. Och det är jävla kul, för att han är ju en snäll kille och tränar flink i träning och en social omgående kille, men när konkurrensen först var där så ville han verkligen sätta sig präg på matchen, och det
det kom till syne många gånger. Det kom till syne också på Friends i sista matchen där han bankade en 3-2 lika efter AIK hade gjort 2-2. Och på det tidspunkt så kunde AIK pressa oss in i slutminuten för att vi skulle få minst en uavgjort och bli mästare. Och då sätter han bara punkten. Så han är för mig lite sån ögonblickets man då. Och fotboll är på många måter ögonblickets sport. Alltså det är liksom, det händer där och då. Och Mackan gjorde mot Sparta Prag, mot Red Bull Salzburg, mot Olympiakos och mot AIK på Friends Arena. Det är fantastiskt. Och det är viktigt att ha en sån spets. Det är helt avgörande för vår succé. Hur svårt var det med kaptensfrågan? Det blev en känslomässig fråga. Och det visste jag. Jag visste det. Så jag hade Molins in och pratade med Gisje. Eller försökte förklara det. Men det är svårt. Det var nog ett slag i anledningen för Gisje. Det att han inte liksom blev sett på som kapten längre. För det var jag som utnämnt han i fjol. Då, när Mackan kom till klubben så hade Gisje kommit och lämnat ett solidt avtryck. Så då ville jag ha han som kapten och du kan säga inte lämna allt med Marcus. Dessutom så kände jag inte han så gott heller på det tidspunktet. Så det gjorde jag för övrigt inte med Molin heller. Men jag hade sett liksom lite av det Molin stod för och gjorde år innan. Men när jag hade jobbat med Marcus genom hela hösten efter Molins skada och genom de matcherna så växte det fram på många måter en väldigt god förståelse med oss två. Då. Så gjorde det helt omöjligt att bryta av den. I tillägg så var jag inte frisk heller när vi tog upp den frågan i början av februari. Och jag ville ha den kaptensfrågan på plats när vi började spela cupmatchen. Hur ser du på Graham Malins reaktion? Han var ju väldigt kritisk, ville inte ens bli vice kapten. Ja, när man, han var besviken och det tycker jag han ska få lov att vara. Och det, för han var en känslomässig sak och det är väldigt kanske svårt att då se på det praktiska frågorna runt det som jag stilte till honom då. I förhållande till när kan du vara på plan igen, du är inte helt frisk, det vill vara det som har en kapten på tribunen. Men Gisse sa en ting till mig som jag tyckte var väldigt bra. Det som sa att det här gör mig bara ända mer besatt på att komma tillbaka. För vi snackade liksom att det koncentrera dig på dig själv, du ska inte ha ett lag att tänka på, du ska tänka på dig själv, du ska växa fram, bli stark igen. Och är det någon som är säker så är det väl så att det, med den inställningen han har så tror jag inte något problem för honom att vara kapten i Malmö FF på ett senare tidspunkt. Och i ettertid så har faktiskt Gisje hjälpt väldigt mycket till i förhållande med Jussi och få han in med sitt spanska språk och varit väldigt bra. Och jag vet att han vill få en kanonspelare tillbaka. Spelar det någon roll när Malmö förhandlar med Gisje om att förlänga kontraktet, tror du? Att han blev så besviken? Jag tror inte det. Jag tror det med kaptensfrågan, det tror jag var på en måte, det är lite sån symbolik också för Gisje där och vara kapten. Det var viktigt för honom. Och det, jag ser inte på det som något annat än något väldigt positivt. Det har varit värre för mig visst, sagt att ja okej. Okay. Alltså okej, okay, du får bara ge till honom. Det är mycket bättre att ha det engagemanget där. För då brinner du verkligen för något. Och det är den typen av spelare du egentligen vill ha. Alltså som verkligen brinner för en fråga. Som verkligen vill gå in för Malmö FF. För Malmö FF betyder så mycket för en person. Det är jättebra för mig. Fantastiskt. En annan som fick lite negativa rubriker var ju Max Rosenberg när han talade då om han var besviken på Malmö i höstas när de inte ville förlänga hans avtal eller varför han inte ger tillräckligt mycket pengar. Förstår du spelarna när de går ut så? Ja, det gör det. Jag förstår dem. Jag tror att det kommer från Marcus där. Marcus levde i ett tufft professionellt liv. Och det är ingen, alltså han har klart sig mycket, mycket väl bra ute i Europa. Då. Han har haft sina motgångar i Ajax, jag talar med honom om det. Framgångar i Werder Bremen, Sociedad, motgångar i West Bromwich. För känner på den där, alltså han har känt på allt då. Och jag tror de lär sig på många måter att bli sån, alltså de lär sig att vara det som är viktigt för en professionell fotbollsspelare. Du ska vara lite egoist. Du ska passa på dig själv, för det är ingen andra som gör det. Och det är viktigt. Alltså, sån är det, du ska hantera dig själv i en flock, men du vet själv att du är en del av flocken. Men visst du har spetskompetens så ska du på många måter
så vet jag att det är det de sätter pris på. Det är det de betalar för. Så det där är... Alltså jag ser att det är som en varg också. Vargen tränger flocken och flocken tränger vargen också. Hur ofta går du in till Daniel men läs det här nu med Marcus, ger honom några hundratusen till? Nej, alltså vi har ju både formella och utformella diskussioner, men det överlåter jag till Daniel att lösa alla de frågorna, för det gör han på ett perfekt sätt. Så det är ju inte någon sån att det är, men jag på något sätt vill inte blanda mig i den diskussionen. Alltså jag tränar killarna, och det är så fint med att vara sportchef, inte manager. Alltså för Marcus Rosenberg har med som fotbolltränare, han har inte med sig förhandlare då. Så han kan se på mig som en som vill han väl på fältet och jobba med, och det vill som vill Molins. Det är enda frågan som kommer i där är om du ska vara kapten eller inte kapten, så man tar en beslutning. Men annars rent ekonomiskt är det bra att skilja det faktiskt. För att då får Daniel vara den stora stygge vargen alltså, som för att förhandla på vägna Malmö FF. Men så jag får träna killarna. Nu du går inte att lägga armen runt Filip Helander eller Robin Olsen och säga ska han inte förlänga med Malmö? Nyttar inte. Och då blandar jag mig på många mått. Jag vill säga känslomässigt blandar. Jag vill ju det. Det vet jag om att jag vill. Att jag vill gärna ha den här. Det är alla de som förlot oss också vill jag gärna ha här. Men Isak är inte med. Och Isak är ja, det. Ja. Och jag pratade länge med Isak och Bordeaux. Och då var det alldeles inte säkert att Malmö FF ville sälja honom. Och då prövde jag förklara liksom vårt syn på det. Samtidigt som vi förstod killen. Inmari att det var en chans i livet. Kommer till franska ligan, kommer till Bordeaux, spela ute. Har det varit i samma situation själv, vet hur de känner på det och vad man vilka känslor de har då. Så det gällde att det, jag gillar egentligen att folk har ambitioner, att folk vill upp och fram och vill ut. Jag gillar allt det där. Bara föreningen får betalt för det. Vi skulle gärna ha dem längre. Det är omöjligt idag. Vi klarar inte av det. Och därför så måste vi bara låta dem gå, så får nya killar in. Så får vi växla snabbt och vara i stånd att sätta nya killar in i jobben. Men alltså, alla de killarna som lämnade oss här i fjol har gjort en fantastisk jobb för Malmö FF. Och det är ju det som är en god känsla efter tid. Alla har liksom sent sms till mig eller ringt mig och tackat för det som vi hade samman. Och det är en fantastisk god känsla för mig. Det är det bästa som kan komma, det när en spelare ringer och säger tack för hjälpen till att jag idag är proff i utlandet. Tack för att vi var och tränade och jobbade med det. Det är det enda du behöver egentligen, alltså är det. Och det är det som är så kul, för att hvis du kan hjälpa någon bara lite stycke på vägen och få en framgångsrik karriär, så är det en fantastisk god känsla. Du har hjälpt någon på färden framåt. När landslaget, svenska A-landslaget var samlat nu, så var det ju 7 spelare som du haft mer eller mindre som var med. Och jag menar, ni har släppt många utomlands. Tror du att det är en fördel för er när ni rekryterar spelare, att andra spelare ser att det kan vara vägen både till landslaget och bli utlandsproffs? Jag tror det. Det är klart att men vi måste ju fortsatt leverera bra matcher och framgångar. Vi måste ju ha det. Men jag tror det var 23 klubbar här som såg oss mot Olympiakos. Och då var det för de högst bästa ligan i Europa. Och så på våra spelare. Och det är klart att det är när de sitter där och ska värdera en spelare och ser att du spelar upp emot Juventus eller Atletico Madrid, så ser de det mot de bästa då. Och då är det mycket större chans för att de spelarna vill bli köpt av en utlandsklubb. För det är liksom, det blir inte detsamma som ser oss mot Halmstad eller Helsingborg eller Falkenberg eller Kalmar. Det blir inte detsamma. För de vet inte helt hur de lagen står i förhållande till kvaliteten. Och de vet ju att Atletico Madrid är en viktig Champions League-gruppespelskamp. Att då bjuder de upp till dans alltså. Och då vill det vara en bra plats och sätta både priset en spelare och värdera en spelare om du ska varva den inte. Att ni kan locka hit Oskar Lewicki och Rasmus Bengtsson som bägge spelat i Malmö FF är inte så konstigt. Men hur säljer du in Malmö FF till dina norska landsmän som ändå då har varit i Cardiff och nära Premier League? Och Champions League-matchen. Champions League, stämningar, kamparna mot kvalikampan. Olympiakos, Juventus, Atletico Madrid. De ser ju på Malmö FF som det mest spännande laget i Norden i ögonblicket. Jag utgår från att ni betalar bra också. Nej, inte sån uroväckande. Vill inte säga det. Det är, jag vet jag inte själv en gång exakt vad som är betalt, men det är i alla fall inför det budgetet som Daniel hanterar, då
räknar jag med att det är både på ett förnuftigt nivå. I en tid när programledare Skavlan nästintill blir utskälld i Sverige för att han gör en så risig intervju med Jimmy Åkesson, så är det precis tvärtom i Norge. Där blir Skavlan utskälld för att han är för hård mot Jimmy Åkesson. Då är det ändå lite uppfriskande att prata med Åge Hareide, som ju är från Norge och har varit verksam både i Norge, Sverige och Danmark, och hans syn på hur länderna skiljer sig åt och hur det är att träna fotbollsspelare i de olika länderna. Och inte minst ta del av hans patos och vad han vill att idrotten ska göra, och framförallt fotbollen ska göra, och vad den ska fylla för funktion för att det ska fungera på bästa sätt för samhället. Du gjorde ju debut som allsvensk tränare, det är snart 20 år sedan, inte riktigt, men i slutet på 90-talet i Helsingborgs IF. Hur tycker du att allsvenskan står sig idag kontra då när du kom till HF 98? Faktum är att allsvenskan hade på många måter en hög status i Norge. Alltså, allsvenskan har en annan tradition än tippeligan. Tippeligan är en färsk vara i förhållande till allsvenskan, som är tillbaka till 1924 tror jag väl, när den blev upprättad. Och där var, alltså, vi ser på framgången till svenska lag som IFK Göteborg, Malmö FF på 70-talet, IFK Göteborg på 80-talet. Så hade de på många måter en helt mycket starkare tradition, och hela svensk fotbollskultur och historia är baserat på väldigt, väldigt duktiga spelare som kom upp efter krigen. Alltså 48 guldmedaljen i London var ju grunden till 50-talets succé också med landslaget, och helt till en final i 58 som visade att Sverige hade många duktiga fotbollsspelare på världsbasis. Och, och vi har på många måter, de som lärde oss tränargärningen i Norge, det är egentligen väldigt mycket lärdom från Sverige. Och för svenska framgångar på många måter odla nya tränarevner, som Nilsson Eggen i Norge och Kjellskaj Andreasen som hade succé med Viking på 70-talet. De killarna och på många måter lärde väldigt mycket av svensk metodik och grundighet och bygga lag och tränas fotbollsspelare, och det tog de med sig till Norge. Och vi är ju nästa generation av dem igen, så på många måter har fått lära dem. Så vi har mycket att tacka Sverige för oss i förhållande till framgångar, i förhållande till hur de har bevarat sin fotbollshistoria. Och Sverige är ju dubbelt så stor som Norge. Alltså där är ju mycket, mycket mer fotbollsspelare här, och fotbollsspelare blir mycket mer sett i Sverige, och vi är närmare kontingenter här än i Norge. Om du ser till tränare just, så det känns som att skandinaviska tränare har svårt att komma ut från Skandinavien. Vad tror du det beror på? Det vet jag faktiskt inte. Alltså, vi har ju haft Svenny, så är den tränaren som på något sätt har haft den största succén ute, och varit i de största länderna och de största föreningarna och haft jättesuccé ute. Så han borde egentligen vara ett sånt föredöme för många. Alltså, så vet man, Hasse har varit lite grann runt ute. Och Hasse Backe var ju min tränare som, när jag kom tillbaka från England, så tränade också mig. Och jag lärde mycket av Hasse. Han var en väldigt förnuftig ung man när han kom till Molde i 85. Och han är fortsatt förnuftig då, så det är ingen fara med det. Men jag ser att jag vet inte helt varför det har blivit så, men det kan vara det att de skandinaviska länderna är ju lite mindre. Vi blir sett på oss lite mindre än dessa andra europeiska länder, men lite mindre i fotbollssammanhang. Selv om Sverige, både Sverige och Danmark har goda resultat att visa till det. Norsk fotboll är ju i Sverige mycket förknippat med driller på gott och ont, och men sen har man ju en fotbollsdebatt i Sverige också där man kan säga att Lars Lagerbäck ligger på ena sidan och Erik Hamrén lite på andra sidan. Var står du? Vill du spela? Kan du förstå drillers resultatorienterade fotboll, eller vill du ha mer en kreativ fotboll? Nej, jag vill nog ha mer en kreativ fotboll. Jag har egentligen aldrig stått som, det är ingen som sammanhänger med mig med driller, för det är lagen jag hatar och många måter kanske defensivt organiserat på ett vis som lignar på honom, men inte det offensiva idén. Så det är mycket, mycket, mycket mer likt Nilsson Eggen och Rosenborg sin idé. Och jag har också tränat i laget. Och nu blev jag hämtad dit för att jag hade ett lag i Molde, eller byggde på ett lag i Molde med, som var väldigt likt Rosenborg. Och vi blev tvåa bak dem då på 95. Och det fotbollsmässigt så är nog mycket mer lik i honom än vi likt Driller då. Om du
tittar på din karriär så känns det som att det har funnits någon slags, förutom Molle, lite rastlöshet, att du har gått vidare väldigt snabbt. Ja, vad är det som har drivit dig? Nej, alltså, jag vet inte. Det var en period att det på många mått av driven var nog det att komma ut och komma vidare. Och också det att inte vara för länge i en förening heller. Då. Tog nog några snabba rykten och efter att ha vunnit mästerskap. Och en period så vant du ganska mycket då. Du vant när du kom ut, kom väck från Molde. Efter 94 guld i Molde så hade du silver i 95 och så hade du Helsingborg då med två år där med andra plats och cupmästerskap och seriemästerskap. Och sen så blev det Brøndby och Danmark. Och då såg jag på en sån naturlig resa vidare då. Alltså det hade jättefint i Helsingborg, men Brøndby hade större förutsättningar alltså, som klubb och förening att gå vidare. Plus det var ett nytt land, det var nya ting. Och det var en lite sån både ambition och nykärhet egentligen. Och när vi var färdig med Brøndby så kom Rosmo på banan som då hade haft samma tränare i 12-13 år och vunnit allt. Och då kunde du testa det ut där hemma också. Då. Så det, och så kom ju landslaget lite för brått på egentligen. Alltså, jag hade egentligen varit längre i Rosenborg och väntat lite med landslaget. Jag var väldigt hissig på att få ta landslaget. Då. Så det, men det är sånt. I fotboll det kommer aldrig bli lejlig. Alltså, jobbarna kommer aldrig bli lejlig. Men vi var stort sett heldiga som fått lov att arbeta i stora föreningar då, genom hela karriären faktiskt. När du var i Brøndby Rosenborg, hade du förfrågningar då utanför Skandinavien? Ja, då, det hade, men jag hade mest när jag var i landslaget faktiskt. För jag hade två förfrågningar från England. Så jag var två gånger i England på och nu snack med två chairmen där borta. Och, vilka klubbar var det? Det är ju så länge sedan som vi kan berätta. Nej, jag vill inte berätta det. För var det Premier League alltså? Det var eller Championship. Det var klubbar som åkte ur Premier League som skulle tillbaka igen. Men du kan inte röja det. Nej, jag vill inte säga det för att det är ja någon enkel ting jag vill ha för mig själv. Ja, okej. Okay. Hur kom det sig att det inte blev någonting? Nej, för det var nog det att jag inte ville bryta någon kontrakt med landslaget på det tidspunkt. Vi var i 2007 så var vi i färd med att gå in i EM då. Och så vi missade med två. Vi ledde 2-0 mot Turkiet i Frankfurt. Och vår keeper gjorde två jättetavlor. Och vi rök ut på grund av det då. Och fick tredjeplatsen i gruppen. Och Turkiet, så vi gick in. De kom trea i EM. De kom in. Och det var lite synd för att vi har varit i playoff år innan mot Tjeckien i 2005. Och gjorde en jättebra match i Tjeckien. Och förlorade 1-0. Och man vet att det liksom, och Tjeck var på det tidspunkt rankade två i världen bak Brasil då. Så det var ja, det är sån erfaring att ta med dig som du lär dig mer och mer att fotboll är sånt att det är ögonblickets spel, du måste göra det där och då. Och det var liksom det jag stilt råd för det här med Salzburg och Malmö och igen. Det var egentligen det du jobbar för att komma dit igen alltså, så du kunde få en eller annan gång bicka på rätt sida. Hur mycket bättre tränare är du idag än vad du var för 10 år sedan, 15 år sedan? Ja, mycket mer erfaring. Är nog mycket lugnare också kan jag säga i förhåll till omgivelsen, i förhåll till spelare och omgivelser också. Jag har alltid varit sån, varit väldigt intens då. Det är liksom den där, många måste ha den hungern att vara bäst av och till, inte alltid varit så bra för mig då. Det kan bli för mycket av det. Men jag har alltid varit som kille när de spelar också så vill jag alltid vinna. Alltid. Och vi spelade ett vanligt spel på Lycka så vill jag alltid vinna. Vill alltid vinna och alltid vara det bästa. Det är liksom, det är en sån drive som inte alltid är bra att ha. Du måste alltid lugna lite ner och se att du kan gått vara lite grann mer relaxed och det går bra ändå. Kan du i efterhand känna att vara förbundskapten är ett för jobbigt jobb, att det blir något som hela nationen och på något sätt får man kanske bara kritik? Jo, det är sant, alltså, men samtidigt så är det jätteintressant för det är väldigt många som avgör den situationen hela tiden, men det är därför jag tror att jag skulle vänta lite med det till jag upparbetat ända mer erfaring för jag tog det. Och det är jättetid när du kommer in, för det är så många vissa män, men jag tror att erfaring är väldigt, väldigt viktig i den jobben där också, till du man har många kamper bak dig, att du har varit i många situationer som du monterar, du lär väldigt mycket av situationer att hantera
Och jag tror det, jag tror Lars Lagerbäck är duktig med Island och får igen en jättestor erfaring med tiden sin som förbundskapten i Sverige. Och det tar han med sig och använder på Island. Så någon är på många måter kanske ändå mer passande till det än andra då. Så det är ju, jag samlade när jag var förbundskapten, så samlade jag den dagliga träningen, den dagliga påvirkningen av spelarna. Så det, jag tyckte det var väldigt känt så gott och tryggt att komma hit till Malmö och ha det dagliga hela tiden och kunna, du kan snacka med dem dagligen, du kan påverka dem dagligen. Men som förbundskapten så lämnar hon över till någon andra som ska ha den till att spela på sitt sätt. Och, så det är en stor skillnad faktiskt. Du känner ju Erik Hamrén sedan ni var i Norge samtidigt. Han var tränare i Rosenborg, du hade landslaget. Så hur, och du följer ju landslaget, det svenska, lite från sidan. Hur ser du på bilden på det svenska landslaget och den kritik som förbundskaptenen ofta får? Ja, men alltså, du får, alltså, hvis inte resultatet kommer som per automatik, så får du kritik oavsett vad du gör. Alltså. Det är liksom, de hittar någonting med det då. Alltså det är ingen plats du är så avhängig av resultat som det här. Alltså alla fotbolltränare avhänger av resultat, men det verkar som landslaget på många sätt alles, det är alles intresse. Det ligger där och fotbollen, väldigt fokus på världsbasis, det är fokus på FIFA-ranking, det är fokus på landet ditt då. Det vill se gärna, alla vill se gärna att vi ska göra det bra, landet ska göra det bra. Och så kommer ett svagt resultat och så vill en enkelstående person få den skyld för, nästan för mycket tycker jag. Alltså det är ju, men du må vara förberedd på när du går in i jobbet. Alltså, sån är det. Och så må du vara förberedd på att det väldigt många tycker mycket om landslaget. Alltså det är både i förhållande till måten att spela på, vilket spelare du ska välja, för du har ett brett mångfald av spelare du kan använda. Och de vill kanske ha fram sina killar och tycker att de ska använda han. Och så då är du avhängig av resultat, för då tystnar allt egentligen. För att då kan du säga, ja men vi vinner ju. Och sen då någon gång ska man säga att ja men det borde varit bättre. Vi borde ha spelat bättre, men sen vi vinner. Så det är på många mått en lite uttacknämlig jobb. Men du må bara isolera dig från det och så säga att det är okej, det är resultatorienterat. Det är poängar som täller, det är de som ska ta oss till ett slutspel. Och då är det bara resultat, färdig med det alltså. Och så ännu du kan försvara dig med resultat. Men du må i alla fall inte gå i skyttegraven och fyra tillbaka till journalister. Alltså det är någonting som jag lärt mig för länge sedan, för det duger inte alltså. För då blir det bara en sån debatt och så blir det faktiskt du som fagperson, som tränare, blir sett på som en tapare då, hvis du gör det. Journalisten gör det bara sin... En tapare som förlorar. Ja, ja, för det är att journalisten ska tycka. Och så kan du vara enig eller uenig med han eller hon som skriver det, men det är faktiskt lika att det är två olika roller i det här. Det ena är att det fagjobben går på för att laget ska fungera. Journalisten ska vara där för att värdera. Och så värderar han att det du borde gjort sån eller sån eller sån, det man får lov till. Det är sån är det bara. Hur var det att som ändå skandinavisk tränare ha hand om, jag menar du hade ju stjärnor, Ole Gunnar Solskjaer var ju nästan som Zlatan. Mm. Hur är det att ta hand om de superstjärnorna som kommer hem, de tjänar mycket, de är ju omhöjda till och plötsligt kommer de hem till skandinaviskt, svenskt, norskt landslag med helt andra krav och förväntningar? Nej, men jag tycker faktiskt det att de som jag hade i norska landslaget den gången, de tädde sig riktigt bra, så de var bra killar och vill det bästa för landet sitt. Och så uppfattar jag dessa killarna här också i Sverige. Alltså de är väldigt bra killar. Alltså, så Skandinava är mycket, mycket lättare att hantera än många andra. Och det, nu så är det faktiskt det fina med svensk fotbollsspelare att de är väldigt disciplinerade. De är väldigt skickliga. Alla de svenska spelarna som jag har tränat upp genom åren, de har varit helt som framragande också i förhållande till det. Alltså i förhållande till att verkligen dyrka kollektivet, göra sitt bästa, du kan stole på dem, vi ger dem ansvar och alla har responderat. Jag kommer inte ihåg någon som inte har responderat på det. Och när jag blev tränare i Brøndby så tog jag med mig tre starka, löpstarka svenska killar till Brøndby. Alltså Christian Nordin, Mattias Jonsson och Magnus Svensson. Jag hade mycket glädje av de tre killarna. För de gick i front i Danmark och visade liksom arbetsmoral och vilja. Och de blev älskade för det alltså. Det är ju alltid så att den som är den hetaste tränaren i Allsvenskan på något sätt lite kopplas ihop med svenska landslaget. Jag menar, skulle han inte ta sig till
EM så kopplas ju kanske en ny tränare till förbundskaptenrollen. Hur skulle du ställa dig till om förbundet ringde dig? Nej, det får jag nästan ta när den tid kommer. Visst den kommer. Det är ju, det blir en sån hypotetisk fråga. Jo, men skulle du kunna tänka dig ta ett landslag för ett annat land? Alltså, alla jobbar som kommer upp vurderar du alltid. Alltså, det har jag alltid gjort i min fotbollskarriär, tränarkarriär och sen i fotbollskarriär som du vurderar alltså kommer. För att det är fotbollslivet kort sånt sätt och tränargärningar, de kan vara jättebra som nå i Malmö. Men så vet du inte om ett år ska det vara ting vara helt annorlunda. Och det, ja, det, då får du vurdera det från år till år faktiskt. Och det är ju... Det är ju det man sa, att sånt som nå, och det att vara tränare i Malmö nu är kanske den bästa posten i hela Skandinavien. Och det är ju, därför är det väldigt fint. Men man ska aldrig slappna av, man ska aldrig gå ner i varv, man ska liksom gå upp. Man ska alltid ha ambition om att göra det bäst möjligt eller se att det jobbar hela tiden. Det tror jag, det har alltid varit mitt motto, så det kommer jag aldrig till att sluta med. Har du fått någon fråga av det svenska förbundet tidigare? Nej. Om man går till Champions League-framgång, varför tror du att svenska klubbar haft så svårt att ta sig förbi den här spärren? Det är inte bara svenska klubbar som har det svårt där. Det är många klubbar som har det svårt där. Och jag tror att det tror jag är en mental... Det är nog en kvalitetsmässig grej, alltså i förhållande till en fotbollsmässig grej, men det är också en mental spärre, tror jag. För det har varit väldigt mycket snack om hur svårt det är. Det har varit väldigt mycket om att du kan inte spela allsvensk och du kan inte spela Europa. Det är ju statistiken som visar det. Och då är det för att bryta barriärer så må du faktiskt bryta en barriär. Du må gå in och bevisa det motsatta för att få det till. Och är jag med tror jag alltså den mentala styrkan, den överbevisningsdelen är en väldigt viktig del i fotboll som är undervärderad. För att det... Hvis vi snackar ner vårt eget produkt och hvis vi snackar mycket om att allsvenskan är dålig och svenska lag är inte bra nog för Europa, så tror folk på det till slut. Och det allra farligaste är att de spelarna själv tror på det. Och att de går och säger att ja, men vi har ingenting här att göra. Men så har vi kanske bevisst det motsatta då, att det är faktiskt möjligt. Och att det är också möjligt att hävda sig i perioder av matcherna mot de allra bästa i Europa. Det tycker jag är viktigt för fotbollens framtid och drive då. Och det är ett jätteviktigt signal, för det är inte bara Malmö FF som kan göra det. Det här kan alla göra som har resurser, som tillhör toppen av svensk fotboll. Alla kan göra det. Det handlar om att tro enormt på sig själv. Och så inte, många måter, inte överdriven tro, men alltså en tro som är baserad i nok träning, nok taktisk kunskap, nok vilja i ett lag och nok drive i ett lag. Så är det möjligt. Vad talar för en ny Champions League-höst? Erfaringar för att vi har varit där innan. Jag tror att liksom det var en tränare som sa till mig att du måste lära dig att gå vägen, alltså det som fotbollsspelare, du måste lära dig att gå vägen. Alltså, hvis du har vunnit något så vet du hur förbaskat svårt det är och hur lång resa det är och hur mycket som måste ta sig ut då. Men du tar det ut på det rätta tidspunkten mot de matcherna som du inte förlorar 3 poäng, då vinner du 3 poäng för att hålla den stökursen vidare. Och det är lite sån här också, vi har kanske nog i fjol gitt oss själv ett omdöme om att det är svårt att spela här ute. Det måste vi utnyttja nu i år 2. Och så måste vi bli bättre på bortaplan. Vi kommer inte in igen med att släppa 6 mål borta i en kval. Alltså, det gör vi inte. Det vill inte ske. Vad betyder pengarna? För föreningen, jätteviktig. För att jag tror det att i de flesta skandinaviska föreningar så diskuteras det ekonomi mer än någon annat. Mer en sportslig framgång eller hur laget ska eller struktur och strategi för en klubb kan kun baseras på ekonomisk basis. Alltså det är all förrättningsdrift är ju sånt att hvis du har ekonomi så kan du planlägga hur ting vill se ut. Och så är det med fotboll också. Jag tror att det är väldigt många styrmedlemmar har suttit och tänkt på hur i helvete ska vi kunna få satt det här ihop så vi får nog pengar att driva föreningen. För vi har kanske lite för höga lönekostnader. Vi har lite för många spelare som kostar lite för mycket. Eller vi har administration som för hög. Vi har för höga kostnader. Hur ska vi få det här ihop? Och det släpper våra styremedlemmar att tänka på. Nu kan jag tänka strategi och struktur och hur det här ska se ut. Innanför förnuftens gränser. Det, och det tror jag är viktigt för en förening.
Du som själv är ekonom eller åtminstone skatterevisor, vad hade det optimala varit att satsa pengarna? Ska man pressa ner lånen på arenan eller vad tycker du hade varit det bästa? Nej, jag tror det att det så som klubben har stått fram i ett tid, alltså de bedrar infrastruktur, alltså får en bättre spelplan, får bättre träningsplan, betalar lite ner på lån, försöka investera i spelare så att vi kan genskapa i förhållande till de som har, alltså kvaliteten är bra nog i förhållande till de som har lämnat oss. Så jag tycker de har visat att ett väldigt gott utgångspunkt då. Och det är ju förrättningsfolk som sitter i vår styrelse här som har god förstånd på ekonomi och drift då. Fast det är ju businessfolk i alla styrelser och ja, men det är lättare att nå pengarna. Ja, det ser att du på många måter kan lägga alltså strukturen därefter då, fordi att du har den basisen. Det ser att det är mycket mycket svårare att snacka om det hvis kassa är tom då. Och vi har ett uttryck i Norge som säger att då kribben är tom så bites hästarna, så då blir det mycket mer. Du blir upptalt av att få skaffa pengar och så glömmer du laget och glömmer för utveckling av en förening. Och jag har sett det själv. Jag har varit med i Molde, en liten förening i Norge som fick jättehjälp av miljardären Röcke bland annat han. Och kunde vara med och bygga en struktur. Han och så Björn Rune Gjelsten gav dem en möjlighet att bygga en struktur som de har tagit vare på jättetid. Nu är det inte så att man bara pösar in pengar hela tiden, men då lever föreningen av sig själv för det har lagt en basis för att kunna utveckla det. Och det tycker jag är intressant, för det visar bara med förnuft då, så vill du kunna driva vidare. Hvis du bara klarar att ta dig upp ett visst nivå ekonomiskt så vill du kunna ha en basis som är sund. Alltså där i Molde så har du en stadion som är nedbetalt och då ligger där, och för det är ju det som ofta tynger klubben, det är ju anläggsverksamhet, för det är ett anlägg som brukas annars söndag till flera hundra miljoner. Du får ingen intjäning på det. Och det är ju det som är en tyng här också då. 650 miljoner för det här. Men du måste ha det. Och nu var nytten stor i Champions League. Nu först kom stadion fram. Så viktigt det var att ha en ny stadion. Om man tänker sig att de två senaste Champions League-lag som Sverige haft var ju Helsingborgs IF och AIK, och bägge gick ju närmast i konkurs några år senare för att man blev fartblinda. Vad talar för att MFF inte ska hamna i den situationen? Jag sätter dem hanterat på något tycker jag i jättetid. Det talar mycket för att vi inte kommer dit. Och att vi på många måter ska leva på det normala budgetet vårt. Att det är ju det som är utgångspunkten. Att vi kan vi dra in mellan 160-180 miljoner så ska vi leva på det. Och då har vi framdeles någon kronor i bakhand. Och det bästa allt var hvis vi tog det ett år till. Då, för då har vi lagt en ännu större grund, en ännu bättre grund för vidareutveckling. Så, men jag tror det att sälj Euroleague vill vara nyttig för oss. Alltså, när du tänker mer på koefficient och det sportsliga för att bygga upp en femårig, alltså det är ju en femårig snitt som gör att vi kan kanske bli sida vid kvalificeringsmatcher och skapa ett bättre utgångspunkt. Det har vi gjort redan med i andra runden i fjol, så vi inte sida. Alltså nu har vi en bättre utgångspunkt och kanske det kan vara med hjälp oss till att vi kan få jävla intäkter. Kan vi få några ting som tyder på att Euroleague vill ge 70-80% mer till nästa år än det var i år på intäktssidan, för att jävna ut lite skillnad mellan Champions League och Euroleague. Och det tycker jag är jävla förnuftigt från UEFA att göra det, för då får du på många måter också en ekonomisk grund där som kan vara viktig att se mot då. Just den nya fördelningen av pengarna Champions League gav vi lite rubriker, inte minst här i Malmö. FC Rosengård är ju väldigt besvikna över att man ger så mycket mer till herrar än till damer. Hur ser du på att fotbollen har så svårt att lösa den? De kräver inte exakt jämlikhet, utan de kräver mer bara att man ska jämna ut det lite. Jag tror det bara är Marcus fråga. Jag tycker det är väldigt fint att tjejer spelar fotboll och att vi har utbredd vår sport så mycket som möjligt. Jag tror i bund och grund är att vi har på många måter, alltså fotbollen som är en... Jag läste en annan plats nu hur många som var som spelar fotboll på kloden och hur många land. Det är över 200 land som är... Ja, 209 medlemmar i FIFA. 209 i FIFA, ja.
Och hur många miljarder är som inte spelar fotboll. Och det är många miljarder som spelar fotboll. Och det, vi idrotten, och inte bara fotboll, men idrotten må på många måter ta på sig en sån, nästan en sån utdannelsesfråga. Alltså vi må fortsätta där skolan inte klarar det. Alltså vi må lära upp människorna till att tro på någonting. Både att vara duktiga med varandra, det att tro på alltså idrotten sin, det att bli sunda människor, det att kunna gå ut och ha åsikt att vi kan få bra folk ut i samhället. Alltså. För det är bekymrat för ungdomen i Europa. Och tyvärr så har historien jämtat sig lite för ofta. Och det jag ser att hvis du får för många ungdomar som på något sätt inte är verksamma, så får du något som inte är bra. Hur menar du då att... Talar du om rasism och liknande? Allt. Jag talar om rasism, jag talar om religion. Jag talar om det och på en måte när folk är uviksamma så kommer det alltid in onda krafter som på en måte drar dessa tjejerna och killarna i åt fel håll. Och det, jag tror att idrotten i sig själv kan vara väldigt viktig för att det, inte alla kan bli duktiga fotbollsspelare, men det kan bli duktiga ledare, ta sig av andra, det kan bli duktiga tränare, involvera dem i sport och se hur viktig idrotten är för samhället. Och det är ett grundläggande ett grundläggande element för ett framtidigt samhälle är på något att man har unga, friska människor som tänker positivt. Och det gör de inne för idrotten. Vi lär dem att tänka positivt, vi lär dem att övervinna sig själv, vi lär dem att konkurrera, vi lär dem att hela tiden ha ett positivt syn på andra människor. Själv om vi konkurrerar mot dem så ska vi ska vinna med de medlen som är lovliga, och det är det som är viktigt. Jag inser ju att jag framstår lite som en knarrig gammal farbror när jag lite nostalgiskt minns tillbaka till Tipsextra-tiden under min uppväxt i slutet av 70-talet och början av 80-talet. Framförallt på 70-talet när man ju knappt fick reda på matchen förrän på fredag eftermiddag, eller om det var på lördag, så man fick reda på vilken som var matchen. Det var ont om svenskar då, eller för att tala klarspråk. Det fanns inga svenskar i engelska ligan i princip. Det jag minns är en gråtande Robert Prytz på ett hotell i Stoke. Eller rättare sagt, han kanske inte grät. Det är kanske jag som har mixat ihop bilderna från när han satt och grät i Bratislava efter VM-missen 85. Och när han satt och deppade på hotellrummet i Stoke för att han inte fick arbetstillstånd. Istället gick han till Glasgow Rangers. En som man fick hålla till godo med som... nästan var svensk. Ja, det var ju Åge Hareide. Jag vet inte hur många Tipsextra matcher han spelade, men på den tiden så slukade jag all information som fanns om engelsk fotboll, och då sög man åt sig en del om Åge Hareide, och det är ändå lite häftigt att höra honom prata om livet som spelare i engelska ligan. Och det är långt innan det blev Premier League och världsstjärnor. Hur var det som spelare? Tuff, kompromisslös. Väldigt kompromisslös. Stark i luften. Väldigt, gick högt. Skårade flesta mina mål med på hodet. Du spelade i Molde och sen var du proffs i Norwich och Manchester City. Ja, och så kom jag tillbaka till Molde i 85. Hur kom det sig att det inte blev längre i England? Nej, vi kom sent in, för att det var faktiskt i 1976 så var jag i Real Betis på prövspel. Och den tiden var jag forward, mittfältare och forward. Och då fick jag, det var en skitkontrakt, jag fick till Betis och jag åkte hem och tänkte nej, jag tar utbildning istället för. Och då var jag faktiskt också ute av landslaget ett par års tid. Och så kom jag till comeback på Wembley 1980 mot England. Jag spelade defensiv mittfältare. Och då var det väl helt säkert mest hodespill i mitt, eller märket till. Så då blev jag följt av Manchester City ett års tid. Så köpte jag mig när jag var färdig med min utbildning. 81. Då var jag 20 år. Och då åkte jag till England. Och faktum är att jag kom tillbaka. Det var två grunder. Min fru var gravid. Alltså min son skulle börja skolan. Och min fru var gravid med min dotter. Och jag var helt knust, alltså. Jag var fan med smadret efter tre år i England. Du var knust? Jag bräckt allt som var bräcka, alltså. Ja, du var trasig. Ansikte och skulder och armar, punterade lungor. Jag hade allt möjligt, alltså. Att spela i England då var som att spela i NHL, alltså. Det var tufft. Det var tufft. Det tog hål på mig, alltså. Så jag och det var... Alltså utifrån belastningar, speciellt vinterstid, alltså ingen uppvärmning, ut och spela,
min lyska var helt kossig. Men var det så som man nästan tror att i princip ja, det var puben och knappt någon träning och ja, att de liksom tog inte hand om sig själva utan ja, det var mer bara män som gick ut och kämpade. Det var mycket usynt egentligen. Det var, jag tycker att fotbollsspel levde som rockstjärnor alltså. Det var liksom, idag lever den som idrottsmän och så vi levde som rockstjärnor. Alltså. Var du också som Glenn Hysén har beskrivit tiden i Liverpool att man gick på puben efter träningen och drack däng öl? Och... Heldigvis hade min fru där borta då, så hon hållit väl honom med för det mesta. Då. Men det var väldigt många av, jag kommer ihåg väldigt många av de unga spelarna. Så det, de har lärt upp till att players lounge, ut efter kampa. Men det var många duktiga, fotbollsspelare. Alltså, vi hade ju Asa Hartford som var en skotsk landslagsspelare, Trevor Francis, Dennis Chua som spelade New York Cosmos, Kevin Reeves, Joe Corrigan var keeper, Tommy Caton som dog tyvärr allt för tidigt. Men alltså det var många duktiga fotbollsspelare i engelska ligan. Det var fler duktiga fotbollsspelare idag än nu faktiskt. Nu är det nästan inte engelsk, men det var tre stycken så Chelsea, Manchester City. Tre engelsmän på plan. Vi förr var irländare, skotta, engelsmän. Och de var jätteduktiga. Men hela livsstilen deras var på många mått lite sånt. Det har varit sånt. Det var, och engelsmän är konservativ. Men det var alltså, stämning, atmosfär. Det var, ja, det kan jag säga, det var på många mått en annan tid. Då. Det var ju tipsextras tid det här. Alltså. Ja, jo, precis. Tjänade man några pengar? Nej. Det var lite det. Var du där när Nanne Bergstrand var där på provspel i Manchester City eller kom han efter? Det måste ha varit efter mig alltså. Det som var där, du fick inte... Han fick aldrig arbetstillstånd, nej, men han var ju där under Malcolm Allison. Ja, men du fick inte arbetstillstånd hvis inte du hade spilt ett visst antal engelska match eller landskamper. För Robert Pritz var i Coventry, han fick inte arbetstillstånd. Han åkte till Glasgow Rangers. Ja, och jag spilte ju mot Robert på det norska landslaget. I 83 och då var han i Glasgow Rangers. Mm. Och jag var i Norwich. Hur viktigt var det för dig att ha något vid sidan av fotbollen? Ja, jätteviktigt. Alltså det är egentligen... I början när jag var tränare också så när jag kom hem... Tog över ett hasse bak i 86 och jobbade fulltid i bank och tränade lag på kvällstid eftermiddag. Och då åkte jag upp på träningarna. Alltså, jag tror jag brukade sista kvarten på arbetsdagen med att planlägga träningen. Och så drog jag upp rätt till jobb i firetiden. Så vi började träna 4:30. Då har liksom, vi lagt allt till rätt. Och så kom de alla killarna in. Så tränade vi 5:30 till 6. Så var det kanske 6:30. Då kom jag hem till familjen och spiste middag. Och då var det att se barnen och lägga dem. Och så kort kväll och så var det nya arbetsdag. Och det där var hela ingången. Och så då hade jag tänkt inte på tränargärningen som en sån fulltidsgeschäft. Det var nog så gjort för det. Jag tyckte det var jävla roligt att jobba med. Just att ha något vid sidan av fotbollen. Det har ju inte många spelare idag. Jag vet, man läser man Claes Ingessons bok så påpekar han att det är egentligen viktigt att ha något vid sidan för att förstå att någon dag tar det slut. Mm. Jag kan säga, den tiden så måste vi lära oss nu, och vi studerar vid sidan av spelar fotboll. Och jag i första delen av 4 år i utdannelse hade som skatterevisor och jag tillbrakte mycket av den tiden i Oslo. Då. 2 år i år studerade i Oslo. Och då spelade jag i Molde och pendlade hem. Jag körde hem med bil då, andra helg ja, över fjället. 50 mil, 500 kilometer med bil. Igen på fredag och ner på natt till måndag. Gick rätt på studien. För igen från Bulgarien, vi har spelat i EM-kvalet i Bulgarien så det måste ha varit 81. Så läste jag på flygen och så gick jag rakt in och tog examen. Vi flög hem natten. Och jag höll mig våken då genom natten och läste på revisionslärare. Och landade på Fornebu, kört in med taxi till lokalen där jag tog examen och gick upp till examen. Och bestod. Men det var bara för att jag hade vilja till att sätta mig i mål och göra det. Det tror jag var den starka sidan med att det liksom, jag gav liksom aldrig upp då. Liksom, jag skulle genomföra det som jag hade bestämt mig för att genomföra det. Och det är liksom, jag tänkte på det nu när jag kom tillbaka till fotbollen och till Malmö. Liksom att se att du ska in här och här var massa, kan man säga. Här kunde du bli mött av mycket motgång. Alltså, du kunde missa och vinna med ligan, du kunde missa Champions League eller Europa. Det har alltid varit fiasko, det är den ena biten då. Och så var det andra biten som många måttar som hämtar. Och
det är liksom, jag tror du må planera för att lyckas också. Du kan inte planera för att misslyckas. Planera för att lyckas. Så det är i förhållande till dagens fotbollsspelare som också, har också tidig lag till att många måter både läsa ett fag vid sidan av. Och jag tror du utvecklar skallen in, för fotboll är mycket läring. Det är 90% läring och 10% fysisk forskning. Men säger du det till dina spelare? Ja. Att du borde ha något vid sidan? Jag ser det. Jag ser att jag är upptatt av vad de gör utom. För att det, Malmö har ju en uttalt grundvärde att skolan är viktig. Att de som kommer upp i för egna räcker ska kunna fullföra gymnasiet. Så att du har en grund, du har en basis att jobba utifrån. Och jag ser att det måste bli sån i framtiden att du måste lära spelare att lära. Du måste kunna lära. Och jag tror att när du lär dig ett fag, eller lär dig någonting, så lär du att lära också. Du lär dig att ta in information, sortera. Och det är en jäkla viktig egenskap. Och de killarna här var exceptionellt god till det. När vi ändrade taktik och såg det i höst, speciellt för Salzburg. Stor koncentration, väldigt riktig fokus. Och tog all infon fantastiskt flott alltså. Ingen andra grupper har gjort det så bra som dem. De tog de ändringarna våra som vi hade väldigt kort tid att få det och jobba med det, men de förstod det och det var egentligen en god prestation av det. Det var Hasse Backe som tog ändå till Molde när han var tränare. Ja. Var det du som räddade honom när han var tränare? Det blev straff mot det som han tyckte var fel, när han löpte in och skulle väl nästan gå på domaren. Det var i närheten, men han Hasse var helt ustyrlig. Det var så, jag aldrig sett en sindig svensken som någon gång. Alltså, det var ju en jäkla rar situation för assisterande linjeman, assisterande domare vinkar, ja. Och det ser vår mittback då, som tar bollen med henne. Men domaren har inte blåst då. Och när han inte har blåst då, så säger han att mittbacken släpp bollen, så han slapp bollen då. Och så dömer domaren straffet då. Och då står man Hasse bak i banan. Då kommer han ut och då måste... Det var bara vakter runt han för att få den galna tränaren vår av plan då. Men... jag gick fram till han skulle ta straffet, så var jag enig med han att han skulle skjuta bollen mot cornerflagget och inte skjuta mot mål. Och det var viktigt, Kongsvinger kunde klara sig med att ta och slå oss samtidigt som vi satt oss i en förfärlig position då. Så vi började rasa ner mot nedryck då. Men med 0-0 så kunde bägge klara sig. Men det var inte avgjort då, men vi avhänger resultat i andra matcher med sånt. Men jag var enig, men så skiftade de straffeläggare. Det kom en ny kille fram och satte den i krysset. 1-0. Förlorade. Och då var jag Hasse, det var de hållt han på sidlinjen då, men han var av helt ustyrlig alltså. Hade någon tvekan att ta Malmö FF sett till rivaliteten till Helsingborgs IF när du var med och tog det första SM-guldet på evigheten? Nej, egentligen inte. Och det rara är att när jag var i Helsingborg så åkte Malmö ur 99. Vi var och spelade mot dem. Vi var 4-1 mot Malmö. Och jag kommer ihåg faktiskt det att Helsingborg-ledaren var väldigt sån stille efter det. Och Malmö låg utsatt till. Jag tror, alltså det var på många måter, Helsingborg kom ju upp som en rival till Malmö på 90-talet. Och då var den balansen liksom på plats. Då hade Malmö fått en lokal rival och fick ett local derby. Och det var på många måter bra för fotbollen här i Skåne då. Och det var ingen i den perioden som jag var i Malmö. Så Ingvar Wenner kom ju från Malmös styrelse. Och det var ingen i HIF-styrelsen som snackade negativt om Malmö FF. Så jag hade ingen så negativa ting runt Malmö. Det var en rivalist, det var en match och det var en stor match när vi möttes. Och det samma är faktiskt här. Alltså här på huset, ingen snackade negativt om Helsingborg. Vi var liksom en förfärdlig ledsen när det skedde det med Djurgårdssupporten och det som rammade Helsingborg där i starten i år. Och jag själv som professionell fotbolltränare, jag hade väl, alltså det är alltid så att en tid har varit och så har du någon känsla när du har gjort en jobb där, så kan du på många måter ta en jobb hos en rival. Jag har ingen sån stor fördom. Har du känt av någonting från Helsingborgs fans eller nej, så? Nej, jag har varit på Helsingborg och blir alltid väl mottatt och det är inga problem. Alltså, jag har många vänner i Helsingborg och det kommer jag att fortsätta ha. Du var ju där ett halvår. Då kändes du tröttare än vad du var i Malmö FF. Håller du med om det? Ja, det kan gå till att ni gjorde det, för det kom ju från en jobb i Viking då och så går det rakt in i det. Alltså, men det var nog, för det som, jag kände mig sån, ja,
varför nu kampen in var ju spännande nog med Celtic och så först stod det polackarna där och så spelade vi playoff mot Celtic och också i Europa League matcherna tyckte men det var kanske det att det, vi tyckte de matcherna var mer stas än själva allsvenska matcherna då. Att du kanske var trött på dem då. Utan att du märker inte sånt själv alltså, men det blev nog det efter vart utöver på hösten där när vi vant i Holland mot Twente så var jag väldigt glad för att vi vann mot Twente men så var jag också glad för att det var slut och över och då var jag bestämt mig för att det nu tar jag packa igen det hela och åka hem. Ja, och det är ju någonting du slutade helt enkelt, man kan läsa intervjuer nu skulle du lägga tid på dina barnbarn ja. Och liknande och så. Sen ändå är du tillbaka. Jag gjorde det. Jag var ju snäckrade i två hus. Alltså. Det var ju min dotter köpte ett hus som var med pussa upp. I ett halvt års tid så hade jag hammare och saga. Alltså. Och det var gott att göra något helt under. Men först sen gott att vara hemma. Och hos min egen. Då har jag varit på farten i 14 år. Alltså. Och det var egentligen trevligt att vara hemma igen. Och kunna gå på match i mål, på Målestadion. Och där är jag äresmedlem i Molde. Och det var gott att vara tillbaka hos mina gamla kompisar och så njuta av det då. Men det är den där rastlösheten som ligger i blodet alltså. Det är som en cirkusartist egentligen. Alltså det, när vi var på cupfinalen, alltså jag jobbade för NRK i cupfinalen, Molde Rosenborg, då har jag tränat bägge lagen till cupguld. Och så står du där på sidlinjen helt utanför det hela. Då var det första gången jag verkligen kände att jag inte var färdig med det. För då liksom adrenalinet, det är det som jag har alltid varit så jäkla förtjust i kampen. Lika med på träningsfältet, det är kul och allt, men kampen är liksom, det har alltid varit här. Så från, jag var ganska ung och också speciellt på tiden i England, alltså atmosfären och klockan tre på lördag eller kanske ända mer när ljuskastarna kom på och kvällskampen på vintern och du kastade in i den kampen där. Alltså. Så jag har varit väldigt förtjust i kampen. Och jag tror det har varit hela min drive. Det är liksom den spänning och det adrenalinkicket som ligger där. Det tror jag är det som många måste ha pushat tillbaka. Men jag hade inga planer om att liksom säga nu om jag prövar att finna mig en tränarjobb. Alltså jag trivdes väldigt gott i den jobben. Hur lång tid efter cupfinalen ringde man? Det var inte mer än 14 dagar. Alltså. Det var ren slump? Slump, det var helt otroligt. Jag tänkte, är det någon som... Det är nog så skojar med. Jag tänkte med sommaren, men det är ju Per. Jag kände ju Per Ågren. Jag tror att det var en stämmer. Så det är... Hur många under det ett och ett halvt år när du bara snittrar? Hur många anbud hade du då? Inte så väldigt många, för det var väldigt sån... När jag gick ut så var det bestämt. Jag var bestämt mig för att jag skulle inte ta någonting. Det var en kinesisk klubb som kom till mig och frågade mig. Men jag tänkte, nej. Inte Kina så långt väck i sånt. Nej. Det vill jag inte. Du tog inte med dig Stefan Schwarz som du jobbade med i Helsingborg som på något sätt hade varit given som gammal MFF-ikon. Varför inte? Därför är det första ting alltså vi gjorde här. Då, det var på många måter att vi ville bygga något som var alltså, helt nytt. Vi byggde något som var baserat på Daniels idé och min sin idé och och då blev det slik att vi hade uppe Stefans sitt namn. Och det vi, och Olof Perssons namn var uppe. Och när vi hade, jag kände för Stefan väldigt gott för att jag är i Helsingborg. Och en bra kille och en vinnare oavsett. Och det. Så var det slik att Olof hade den erfaringen kan man säga, som huvudtränare. Och som varit i Höllviken. Daniel kände den gott. Också när han i förhållande till som person att spela med honom. Så då blev då äntligen ner på Olof istället för en Stefan Schwarz. Om man läser ett offside-reportage som var i slut på hösten så handlar det om att du eventuellt skulle köpa lägenhet i Västra Hamnen, eventuellt stanna här och så. Hur har det blivit? Leje. Du hyr alltså? Jag hyr, ja. Jag gör det. Jag var med på en sån budrunde på lägenheten. Den gick sky high, så det är hyr. Det är helt okej. Men hur länge stannar du i Malmö? Det vet jag faktiskt inte. Jag har ingen aning.
Och det är egentligen det som är en fotbolltränares vardag. Du har ingen aning hur länge du stannar. Men du har tills vidare kontrakt, eller hur fungerar det? Jag har tills vidare kontrakt. Jag är fast anställd. Det har jag aldrig varit för. Nej, okej. Okay. Men du ser inte längre än den här säsongen. Du kan vara borta i höst helt enkelt. Nej. Det är sånt ser jag inte på det. Jag ser på det mer som ett byggverk. Jag ser att jag är här så länge som Malmö FF vill ha mig i tjänsten. Och så länge som jag kan tillföra någonting till Malmö FF. Den dagen jag inte kan tillföra någonting längre så vill de sannsynligt säga det till mig först. Men du förstår varför frågan kommer uppsett till din rastlöshet? Jo, det förstår det. Men jag tror också att det ser liksom lite annorlunda på det. Alltså det många måter att du har fått chans nu till på många att bryta en barriär. Du har chans att vara en klubb som är väldigt gott fundamenterat. Var ska jag titta ändå? Alltså, jag trivs väldigt bra med svenskan. Jag trivs väldigt bra i detta område. Jag har varit jobbar i detta område i många, många år. Så trivs väldigt bra med mina folk och mina spelare. Alltså, men jag kan inte svara annorledes för att fotbollstränarvärlden är så uviss. Det är så att jag kanske ser att det blir det i 5 år eller 10 år eller 1 år. Alltså, vi prisgitt resultat, prisgitt och lyckas för att kunna jobba vidare utifrån det. Det är så enkelt det. Du är väldigt cool i media. Hur kommer det sig att du har ett sånt avslappnat förhållande till media? Jag är väl inte rädd i det då, sånt sätt. Så det är liksom, jag tror att det, alltså media kan ha makt. Media kan ha beslutningsmakt i förhållande till. Och jag med synd är inte tränare på många måter som ska starta en karriär och så kommer den kanske lite skevt ut. Och så, ja, du får inte media mot det, men det skrivs, när resultatet är kära så skrivs det i media om det. Och det kan göra det svårt. Och det säger att när du läser ting om dig själv så är det alltid svårt. Och det blir tatt hårdare än några andra läsare. Men jag har alltså pass många år på baken att jag har blivit liksom här väldigt avslappnad på det. Jag ser på det mer som en roll i det stora spelet, alltså i fotbolls vardag så vill journalister alltid vara där. De ska ha sina meningar, de har ett maktpåtryck visst att de får lov till det. Det samma har supporter och det samma folk runt. Alltså omgivelsen är kanske det som du inte kan styra. Men då är det sånt att när du har din jobb här så måste du dela din tid med dem. Du kan inte liksom ha dem där och det här. Du måste vara professionell, du måste sköta ditt jobb, du må bruka tid på dem. Och jag tycker faktiskt det att det är något jag har lärt mig sån i Sverige att svenska journalister är faktiskt väldigt bra skolerade. De kan mycket. Jag upplevt dem som redliga. Och det tror jag är det viktigaste. Att jag upplever dem som redliga. Alltså det är ingen där som är ute att ta någon eller gör någonting. De har sina meningar. Och det måste man få lov till. Du fick ju rätt mycket rubriker för dina dagen före matchpresskonferenser i Champions League. Hur väl planerat var det att du skulle sticka till en och annan? Jo, det var nog det. Alltså, speciellt när vi kom upp mot Salzburg-matchen. En Olympiakos-grej var väl en helt speciell sak. För det var fel oavsett. Det var fel oavsett. Ja, det var, så det blev liksom... Det blev helt galet då. Men alltså, både Sparta-Prag. På det huska i Sparta-Prag så sa jag att Tjeckien har varit bra. De har varit duktiga. Och det gick in hos dem. Och med Salzburg så hjälpte de minnena på att de hade misslyckats. Jag vet hur svårt det var för dem det. Alltså hur svårt det var för ett stort koncern som satsade så mycket pengar och sen misslyckades. De ser ju på som en gediget marknadsföringsunder då. Hela Red Bull-koncernen. Och så misslyckades de akkurat i det som har med människor att göra, fotboll. Inte så då stack du till dem på det sättet? Då kom häxen fram. Mm. Har du någonting i dig som känner att men nu är jag lite taskig eller nu är jag... Jo, du vill alltid ha det. Du vill ju inte... Alltså, du kan säga Michel då. Jag gillade Michel som fotbollsspelare. Fantastisk, elegant fotbollsspelare i Real Madrid. Jag har ingenting mot honom personligt. Men du vill ju gärna sticka grekarna lite och hissa dem. Du vet ju att det är grekiskt temperament. Att de kanske bickar lite över. Så att du får sticka dem lite. Så det är ju...
tanken var ju det då. Och samtidigt så, när det gällde Red Bull Salzburg, så var det att ta bort några arrogansen där med Salzburg. Så de hade upparbetat sig hemma där, för de skulle ha vunnit 3-0 mot oss, kanske mer. Och så vinner de 2-1. Då måste du göra musiker också. Då måste du få lov att smälla till dem lite. Men du vill ju helt... påverkar av sånt själv? Om någon försöker trycka till dig? Det var nog det innan, men inte nu. Det var nog det innan. Men jag var mer sårbar för alltså. Att det var inte helt klar på att när folk gjorde sånting bevisst alltså. Liksom, var nog sårbar för det. Kanske därför det gör det också. För jag visste att det, jag vet att folk kan bli sårbar. Folk kan... Fotbollsträna är lite såre. De är lite såre. De vill helst vara alltså plättfri och fin. Och det enda så jag kunde inte nog sponsra och prova att trycka till Simeone. Men jag tror jag aldrig försökte. Jag tror han bara tappade på sin läggskin och så sparkade tillbaka. Alltså. Ja. Men jag gillar den, jag gillar typen då. Simeone-typen. Alltså som många gånger är lite sån ärlig och rak. Och det är bara det som jag tyckte var kul. Sån som är Allegri, Juventus, Simeone. Juventus-spelarna sin framträden, uppträden. Alltså efter match, för match, efter match. Väldigt bra, alltså väldigt fint. Det verkar som att de hade liksom respekt för alla. De var inne där och spelade kampen. Och där italienarna är bra. Och också Simeone, han har ju spelat i Italien. Alltså. Kan man gå för långt om man tänker Mourinho och så? Att man lägger sig för långt i sina utspel i media? Ja, alltså jag har aldrig brukt det i Sverige. Aldrig brukt det internt med andra kollegor i Sverige. Det tror jag aldrig kommer att bruka heller. Alltså. Så det är att folk som känner mig nu. För nu har det ju varit jag bedrabbit med allsvenska tränare. Som, de vet ju att det, vi kan vara lite humoristiska och kan göra, finna på att göra ting. Då. Men jag tror inte att det... Jag tror du kommer helst längst med att vara korrekt. Alltså. Du gör det. Det är inte någon sån ting som anbefaller fiffle med, men... Så länge som det kanske, jag hoppas att det blir länge för vi möter Salzburg igen i en kvalikamp då. Och Sparta Prag också för den del. Och också Olympiakos. Så liksom, det är engångstillfälle som du kan köra. Och det är lite annorlunda då. Så det är... Stort tack, Åge. Bara trevligt. Ja. Egentligen skulle jag ju träffat Åge Hareide på den allsvenska upptaktsträffen. Jag klev ju själv upp 4:30 på morgonen i Barcelona efter att ha jobbat med El Clasico för att ta ett riktigt, riktigt tidigt flyg som skulle via Tyskland ta mig till den allsvenska upptaktsträffen i tid. Så när jag rullade in med en taxi vid Infracity i Upplands Väsby så där vid 12:45, lite lätt lagom mosig. Ja, då var man inte helt nöjd med att man förstod att Åge Hareide och Max Rosenberg hade redan lämnat den allsvenska upptaktsträffen. De tyckte att de hade gjort sitt. Ja, samtidigt är det så att hade det varit någon annan än Åge Hareide så kanske jag hade blivit lite mer irriterad. Men det finns ju någonting så behagligt och vänligt kring honom. Att när jag kommer till Swedbank Stadion, ja då står han och pratar i telefon med någon. Och sen när han lägger på så här, ja men jag vill ju verkligen ge alla någonting. Han har pratat med någon som jobbade med en specialtidning för synskadade och han ville verkligen ge sin syn till dem. Och vi sitter kvar länge även efter mikrofonerna har stängts av och pratar om engelsk fotboll och vad han brinner för kring engelsk fotboll. Som han även tagit upp i podden naturligtvis. Så, han är en fascinerande man och när jag ska gå därifrån för jag har lite bråttom till flyget så vill han väldigt gärna köra mig. Men inser ju att Sturup kanske är längsta laget. Då tar han sina egna stora resväskor för han har varit hemma i Norge över helgen och styr bort mot hyreslägenheten i Västra Hamnen. Det är inte alltid man är lika upprymd efter en poddintervju. Det finns någonting med Åge Hareide som gör att han ger energi och inte bara tar energi, vilket är lite häftigt. Podden rullar naturligtvis vidare och nästa person som intervjuas är Lotta Schelin, landslagets superstjärna som laddar inför VM i Kanada i sommar där hon förhoppningsvis ska ta det här guldet som hon har drömt om. Hemma i Sverige och spelade landskamper över påsken och nu laddar hon om för VM och då passade jag på naturligtvis. Podden följer du som vanligt Acast, iTunes, men min variant är ju numera Google. Googla Lund, podden Lund, så hittar du alla avsnitten. Nu startar upp i 45 avsnitt tror jag. Så att vi kämpar på. Bara hänga med.